Åh, vad det är skojigt på kontor, sjöngs det visst i en revy här om året. Men jobbet kan ha sina sidor. Arbetet på ett modernt, rationellt skött kontor är stillasittande. Och det frestar betydligt mer på muskler och nerver än man i allmänhet tänker på och tror. Men vid tresnåret på dans ser det verkligen ut att vara skojigt på det här kontoret. Vi är åt Vidabergshuset i Stockholm och det är gymnastikdirektören fru Anna Välving som piggar upp en grupp av personalen. År 1942 tog Åtvidabergs industrier i tur med att söka motverka den trötthet och de muskelbesvär som följer av stillasittande arbete. I samråd med läkare fastslogs önskvärdheten av riktig sittställning under arbetet, motionspaus på eftermiddagen och frisk luft under både arbete och paus. Tretiden ansågs lämpligast för gymnastikpausen och därför ser det nu som sagt livligt ut på kontoret kring det klockslaget. Nybörjarna i Åtvidabergsinstitutet behöver inte minst lära sig motverka spända musklers och handleders trötthet och värk. Därför får de då och då en hälsosam avkopplingsstund. Som regel är det fru Välving själv som vid tretiden vandrar runt till de olika avdelningarna och leder kontorsgymnastiken. Och man utnyttjar också lunchrummet. Till lämplig gramofonmusik ges här en stimulerande gnuggning av de muskler och kroppspartier som är mest utsatta i kontorsarbetet. Den här sortens gymnastik betyder mycket för personalens trivsel och välbefinnande, det är klart. Och det har också visat sig att både arbetstakt och säkerhet ökats under den återstående delen av eftermiddagen. Den lilla rasten är nu till vinst för både de anställda och företaget. Dagliga lilla dosisen är avnjuten, språngmarsch ut på terrassen och härmed kan väl anses bevisat att det kan vara skojigt på kontoret.